Agnesbergs folkhögskola är en mångkulturell folkhögskola. Den har många språk, många kulturer. Som du ser så är den inte så stor, men vi känner oss som en familj, personalen. Man känner sig trygg. Som en före detta elev, när jag började här, så kände jag mig jättetrygg. För man gick, typ, man kom hit, lärarna stressade inte att man skulle läsa snabbt. Man fick välja att ta det steg för steg. Man fick göra det för egen tempo. Det var inte så att du måste vara klar idag eller om en månad. Lärarna gick efter eleven. Så det var bra. Mm. Jag tycker att det är fortfarande så att man känner sig trygg. Jag kände mig faktiskt jättetrygg för jag är själv rom. Och här är det många romer som går. Så om jag inte förstod något så gick jag till en vän som sa, kan vi göra ihop den här läxan eller kan vi samarbeta? Så gick det jättebra. Om jag inte förstod något så gick jag till en vän eller en vän som inte förstod så hjälptes åt. Här hjälps vi alltid åt. Nu som lärare är det en stor skillnad att jag skiljer mig. Eleverna måste veta att det här är mitt jobb. Att jag jobbar här och att jag inte är elev längre. Så det är en utmaning för mig. Det är det utmaningen är för mig, att de ska se skillnaden. Och det är det jag vill som lärare. Att deltagarna ser att jag har gått vidare ut i samhällslivet. Att jag har fått den här chansen att jobba. För det är det här romerna. Det är det vi vill, att de ska gå ut i arbetslivet. Eller gå vidare och studera till högskolan eller något annat. Utgångspunkterna i den pedagogiska verksamheten är att för det första förstå att 20-30% av inlärning sker kanske i det pedagogiska rummet. Resten sker utanför. Och då handlar det om förhållningssätt. Och det kan handla om ett socialpedagogiskt förhållningssätt som vi lutar oss mot. Det kan handla om ett salutogent perspektiv som vi lutar oss emot. Och ett interkulturellt perspektiv också. Där vi diskuterar inte mångfald. Vi jobbar med att förklara de olika färgerna i mångfalden. Inte bara konstatera att de finns. Utan vi försöker jobba med dem. Vi försöker bygga broar emellan dem. Och det gör vi genom att vi tror på att ju starkare kulturidentitet du har, desto öppnare är du för andra normer och värderingssystem. Vilket gör att vi har inte de här kulturkrockarna. Vi har ett igenkännande som vi tror är viktigt. Vad är det, kan man ju tänka då? Ja, det kan vara språk, det kan vara kultur, det kan vara seder, det kan vara traditioner. Som du kan bolla med någon som har en inlärningsprocess med dig. Sen ska man också förstå att man har många andra kulturer och värderingar och normer i samma kompott. Vilket gör att du kan känna dig trygg i den här miljön. Men du ska inte känna dig för trygg. För då blir inte Agnesbergs folkhögskola någon trampolin ut i det danande samhället. Utan då blir vi en egen trygg liten sekt här. Och det är inte meningen att vi ska bli. Jag tänkte så här att det var min chans att komma utbilda mig säkert och tryggt. För det är romskolan, jag är rom. Och jag tyckte det är en speciell skola. Så att komma ut lite socialt och träffa andra människor som inte är romer. Så att våra äldre kan vänja sig innan vi kan gå ut och jobba normalt igen. För våra kvinnor är så här att, det är inte nu, jag menar förut var det så. Att en kvinna ska stanna hemma och ta hand om barnen och sånt. Men nu är det helt annorlunda. För jag har också ett barn som är 17 år.
Och hon går också i skola. Jag vill inte att hon ska ha samma liv som jag. Hon ska komma ut helt vanligt. Som i samhället svenskarna. Gå ut och jobba. Så jag ska utbilda mig också och komma vidare. Gå ut och jobba. Jag hade inte chansen förut. Det är helt speciellt i alla fall. Jag känner mig trygg i alla fall. Fritt. Om jag har några frågor eller någonting så går jag till rektorn. Helt tryggt i alla fall. Även om jag har mina egna problem så kan jag fråga om råd eller någonting till lärarna och rektorn. Så det tycker jag är väldigt bra. Att man känner sig trygg där man går. Vi träffas hela tiden i kafeterian. Vi har det jätteroligt tillsammans. Eleverna och lärarna. Det känns inte att de har lite högre eller någonting. Det känns helt normalt. På en nivå. Och det tycker jag är viktigt. En dag på jobbet för mig är en utmaning varje dag. Jag kommer hit, jag går in till mitt rum. Jag tar fram materialet som jag ska ha. Så undervisar jag SFI. Man måste planera, man måste lägga upp allt material. Det är tufft, men jag är här för att jag vill. Och jag vill lära. Och jag vill att de också ska se att skolan är jätteviktigt. Utan skolgång så har man inget att göra. Man är inget. Du vet, förut visste jag inte hur det var att vara en lärare. Jag var en elev och vi klagade hela tiden. Men nu ser jag hur mycket jobb de lägger på sin planering och hur de lägger upp planeringar. Att bara för en lektion, hur mycket planeringstid det behövs. Det behövs jättemycket. Det tar på energi, det tar på allt. Du vet. Man lägger typ timmar för att planera en lektion. Så nu vet jag hur det är skillnaden att vara elev och lärare, personal. Skolan startade som en idé egentligen utifrån en kartläggning som jag gjorde på högskolan 2003 ungefär någon gång där. Tillsammans med min handledare, dåvarande handledare som heter Hans-Erik Hermansson, professor i socialpedagogik. Och där vi kom fram i en utredning eller en kartläggning att romernas skolsituation ser katastrofal ut i Sverige. Och att man borde göra någonting åt det, men steget från att vi har gjort en kartläggning till att vi startar en skola, det var ju långt naturligtvis. Det tog ju flera år att implementera tankarna, det teoretiska underlaget och vilka former det skulle vara och sådär. Nu hade jag ju ganska mycket legitimitet rent teoretiskt då eftersom vi hade med oss en professor i det här. Och där vi jobbade mycket med aktionsforskning. Vilket innebär att man gräver där man står, men sen när saker och ting väl börjar fungera, då steppar man ur och låter de människorna som är målgruppen driva sin egen sak. Och då blev det så att 2007, då var det politiskt, eller ja, 2006 egentligen, då var det politiskt korrekt. Det kom in mer resurser. Signaler från politikerna om att vi måste satsa på minoritetsgruppen och vad är det viktiga att satsa på. Och då var det som alla åberopade, det var ju utbildning. För den generella utbildningsnivån var väldigt låg. Och vi arbetade med det ett tag för att komma fram till olika lösningar. Och till slut så hittade vi en moderskola, Göteborgs folkhögskola, som kunde tänka sig att vara våran huvudman så länge. I 2-3 år tills vi kvalificerade oss då för att bli en självständig egen folkhögskola. Januari, 10 januari 2007,
Då satte vi igång med 32 elever. Och då började jag jobba istället som studierektor. Mm. På skolan för att driva verksamheten vidare fram till december 2009. Då Folkbildningsrådet, som är vår statliga finansiär, ansåg att vi var så pass duktiga så att vi kunde bli en självständig egen folkhögskola. Och då började vi leta efter en huvudman. Mm. Och den självklara idén var väl egentligen att vi skulle vara rörelsefolkhögskola. Och att vi skulle hitta våra egna organisationer som också skulle utgöra huvudman och vara drivande i verksamheten. Mm. Men på den tiden så var den romska rörelsen i så linda att jag kände det, att jag kan inte ta ansvar för att en romsk organisation då skulle kunna ta ansvar för en organisation som en skola. Så jag bestämde mig för att om jag ska fortsätta och leda verksamheten, då vill jag ha en stabil huvudman. Och då blev det Västra Götalandsregionen. Mm. Och de var villiga att ta över 2010. Och det jag menar med en romsk skola är inte en romsk klass, utan jag menar 180 romska elever. Mm. Med romsk personal, med romsk ledning, med romsk huvudman. Det är en romsk skola, även om vi naturligtvis är öppna för allt annat också. Vi har ungefär 15% deltagare från, ja, alltså från området med olika bakgrund och ursprung. Vi har personal som är både från Persien, från Sverige, från andra ställen också. Svenska och allt. Mm. Jag tycker att det ska vara den blandade kompotten av människor. Så som för den, skolan som institution ska ju spegla det samhälle vi lever i. Mm. Mm. Vi jobbar med SFI. Och vi jobbar med grundläggande förberedande för grundskole. Arbete. Och vi jobbar med grundskola och vi jobbar med gymnasium. Varför gör ni inte det här och varför gör ni inte så och varför gör ni inte så? Jag ratar alla sådana här utbildningar som inte är utbildningar, som vi kallar för hittepåkurser. För de ger inte jobb. Här kan vi laborera. Här kan vi jobba, här kan vi ha skoj. Och här, men vi måste ändå finnas en yttre ram som vi utgår ifrån. En kursplan som håller till en grundläggande högskolebehörighet. Alla når inte dit. Det är jag medveten om. Därför har vi också startat en arbetsmarknadsgrupp. Där vi har anställt en person som bara jobbar med det. Att få ut folk på arbetsmarknaden. De som kommer hit och är studiemotiverade och som kämpar men ändå inte riktigt når fram till att kunna läsa gymnasium. Det är våran fjärde kull av grundläggande högskolebehörigheter vi kommer ut med nu, och vi har hållit på i 8 år. Men vi har också 32 personer som vi har sett till att de har kommit ut i riktiga arbeten. Under de åren som vi har jobbat så har Göteborgs stad fått ut 5 personer. Då är det inte en resursfråga längre, utan då är det en metodfråga. Hur man jobbar med människor i utbildning. Och då kan jag ta ett sånt där, ett exempel ur verkligheten där jag får en elev. Som kommer med en tolk. Inte kan ett ord svenska. Och som dessutom har väldigt, väldigt, väldigt låga kunskaper. Som får massa aha-upplevelser. Jag tänker så här att till och med jag som rektor tänkte, men hur ska det här gå? Hur ska jag kunna nå den här personen? Hur ska den inlärningsprocessen se ut? Varpå den här människan kommer in i en utbildningsinstitution. Sen förstår han att oj, man får låna böcker på biblioteket gratis.
Vilket gör att han börjar bosätta sig på biblioteket. Han börjar lära sig svenska. Han börjar få ett självförtroende. Men han var just en av de eleverna som inte riktigt nådde fram. Han klarade nätt och jämt just grundskolan. Och då pratade jag med min styrelse och sa så här att nu måste jag göra en drastisk sak här. Jag måste köpa en utbildning. Och jag köpte en utbildning och den kostade skolan 2 500 kronor. Idag är han truckförare med fast anställning och mår hur bra som helst. Och som dessutom köper extra kurser till sina barn på Folkuniversitetet och så när de mattekurser eller vad. Den insikten. Vad hade han fått den ifrån om inte han hade gått på Agnesbergs folkhögskola själv och förstått hur viktigt det är med utbildning? För det är inte alls självklart i det romska samhället. Varför skulle utbildning vara självklart när min mamma och pappa har varit förvägrad att gå i skola? Det är inte förrän 1965, 4 decennier sedan, som vi faktiskt fick börja i skolan. Där ser jag också de stora förändringarna. Med de föräldrar som går här. De är ju barn, de har ju barn och är föräldrar. Jag ser hur den utvecklingen i den generationen också, vad mycket mervärde det ger och hur viktig skolan blir. Och de barnen kommer ju inte komma hit med de resursbristerna som deras föräldrar har gjort. Vi har startat en projekt här också för kvinnorna, romska kvinnor, som vi ska komma vi går ut till Volvo eller någonting där man jobbar och sånt, så att man vänjer sig till sånt här och komma ut och se hur de jobbar och hur det är och vad socialt och sånt. Så det tycker jag är väldigt, väldigt bra. Mm. Det är många kvinnor som har anmält sig också. Och det tycker jag att de ska satsa mer på det här. För att man ska komma ut. Göra olika resor eller någonting sånt så man ser hur det är. Det skulle kännas jättebra om de skulle hyra ut någon sån. En lärare så att undervisa till data. För det är mycket idag inom data att man kan få jobb eller någonting. Det tycker jag är jättebra för den här skolan. Våra utbildade romer växer ju inte på träd om man säger så. Så att de mesta personalen som är här, som är utbildade idag eller som är i utbildning, det är ju våra egna produkter. Mm. Jag har inte den lyxen att jag kan göra en annons i en tidning och säga att jag behöver den och den läraren. Men att de ska vara romer. Det finns inte. Utan då måste jag mobilisera. Det är en mobiliseringsfas hela vägen. Mm. Lika mycket som det är en mobiliseringsfas att vi ska äga vår egen skola. Lika mycket är det en mobiliseringsfas att vi får in romska lärare. Lika mycket är det en mobiliseringsfas att vi ska få ut våra elever i andra utbildningar och i jobb. Och det är det helhetstänket som måste finnas med. Och då är det ibland olika särlösningar. Ja. Och särlösningarna är att de börjar jobba som lärarassistenter. De lär sig få en inblick i verksamheten genom att de är med i den pedagogiska verksamheten. Samtidigt som de då utbilda sig. Men då måste man ju ge dem både ekonomi och tid för att de då ska kunna göra det här. Och då brukar de ju avsätta en dag för studier för dem. Men jag tar inte ifrån dem pengarna. Så en dag i veckan har de så att de kan plugga. Och då pluggar de på distans eller så kortkurser eller ja, lärarutbildningen till exempel på Linköpings universitet när de har varit här tillräckligt länge och så. Så det är ju helt och hållet våra egna produkter. Sen har vi nu drivit skolan i
sen 2007 då, och nu är det, vi hade en klausul med när vi, när Västra Götalandsregionen skulle ta över skolan som huvudman, att vi skulle ompröva det här var femte år. Och i det läget är vi idag, där vi omprövar, och det finns en organisation som heter Romska bildningsförbundet Väst, tillsammans med andra aktörer, som det är meningen i varje fall att från och med första 16 så ska de bilda huvudmannaskapet då, så att Västra Götalandsregionen ska träda ur. Okay. Och då känner vi att då är skolan som helhet, från elever, personal, ledning, huvudman i romsk ego, om man säger så. Mm. Vi vill bli självständiga. Romska bildningsförbundet, jag presenterar Romska bildningsförbundet. Och det vi strävar efter är att vara självständiga. Vi vill, den här skolan är jättestort stöd, tycker jag, för romer. Så att, det finns chans för dem att studera och gå ut i samhället. Ja. Och det är det vi försöker visa. Mm. Att vi vill bli självständiga. Så att vi visar regeringen eller själva folket att det går. Vi kan, bara de ger oss en chans.